Vi ska nu över till riksdagen. Anneli Megnerar, vår reporter, finns på plats och ska intervjua Lena Hallengren, barn-, äldre- och jämställdhetsminister, så jag lämnar över till er. Ja, men vad bra. Ja, precis. Lena, du har reagerat på den här broschyren. Ja, som många andra, oerhört upprörd när jag tog del och såg den här broschyren. Varför det? Därför det måste vara tydligt, och det får inte vara något tvivel om, att i Sverige är det inte tillåtet att ingå barnäktenskap. I den här broschyren så står det ju faktiskt just det också, att det är förbjudet. Mm. Men du tycker inte det räcker, eller? Nej, men det är viktigt att vi informerar, att det är tydligt att det är svenska lagar och svenska värderingar som gäller. Och det får inte råda någon tveksamhet. Och jag vill nog säga att den debatt som har följt visar ju på att man kan göra olika tolkningar. Är det någon speciell formulering som du är särskilt upprörd över? Det handlar inte om någon specifik formulering, utan det handlar om helheten och hur viktigt det är att svenska myndigheter och svenska politiker verkligen beskriver så som det är och att det inte går att misstolkas. Det är inte tillåtet att ingå barnäktenskap i Sverige. Ja, men som sagt, det står ju det i broschyren. Barnäktenskap är förbjudet i Sverige. Hur ska man kunna misstolka det då? Man kan inte misstolka den meningen, men detta handlar om en helhet. Och jag vill gärna understryka att debatten som har följt visar med all önskvärd tydlighet att Socialstyrelsen behövde göra om och göra rätt. Ja, och nu har de dragit tillbaka den här broschyren. Vad tycker du om det? Jag tycker det är bra. Jag tycker det är bra att de gör om och gör rätt. Information behövs, men det här blev inte bra. Och vad ska de tänka på då? Ska de göra en ny broschyr överhuvudtaget? Information är viktigt. Vi behöver beskriva, tala om, informera att det är svenska lagar, svenska normer, svenska värderingar som gäller i Sverige. Exakt hur man gör det är upp till myndigheten. Men jag utgår från att de nu är självkritiska, att de också har följt den här debatten när de agerar. Mm. Men det gick inte så bra förra gången då. Är det inga ord du skulle vilja skicka med till dem? Jag vill understryka hur otroligt viktigt det är att detta inte går att missförstå. Och att det är ett väldigt viktigt uppdrag som Socialstyrelsen tillsammans med Migrationsverket har att informera och att göra det på ett sätt så att det inte missförstås av vare sig den som är född i Sverige, den som har flyttat till Sverige eller andra myndighetspersoner och handläggare som tar del av detta. Det måste vara glasklart, det får inte råda någon tveksamhet, och den debatt som vi har fått visar ju att det fanns brister i det här materialet, minst sagt. Mm, det här gäller ju ett hundratal äktenskap, vad jag förstår, i Sverige. Kommer de överhuvudtaget, de männen det gäller som är gifta med barn, kommer de överhuvudtaget ta till sig information som står i en broschyr, tror du? Det handlar om att arbeta med lagstiftningen, men sen handlar det om att myndigheter som möter personer som befinner sig i en situation där man är antingen har ett barnäktenskap sedan tidigare eller ens en gång går i sådana tankar, att få klart för sig vad är det som gäller i Sverige. Jo, svenska värderingar och normer, men framförallt den svenska lagstiftningen är det som gäller. Och det måste vara tydligt till den person det berör, men också till myndigheter och från myndigheter som möter personer. Ja, jag får tacka dig så mycket där och lämnar över till studion och till Matilda igen. Tack så mycket. Det var alltså Lena Hallengren, barn-, äldre- och jämställdhetsminister, som intervjuades av vår reporter Anneli Megner-Arn. Och det senaste är alltså att Socialstyrelsen drar tillbaka sin broschyr som har varit kritiserad, som handlar om barnäktenskap. Broschyren har titeln Information till dig som är gift med ett barn och har alltså kritiserats starkt. Framförallt nu under dagen. Efter den här kritiken så skickade Socialstyrelsen ut ett pressmeddelande där de sa att de drar tillbaka den här broschyren för att se över materialet. Och det är alltså det senaste i den här utvecklingen. Vi på TV4 Nyheterna i TV4 Play kommer fortsätta att bevaka den här nyheten och många andra nyheter. Ni får det senaste här på TV4 Play. Vi tackar så länge.